fan. Kommer ut mitt klöfta nu. Jag måste bara beklaga att jag skälver lite här på filmen. Fitt, det är snö som kommer ned. Det är inte bara stöv ser det ut för den här gången. Con paciencia sin igual, al domarlo no le pega, hasta que al fin se le entrega, ya dócil el animal. Decía sorprendido José Hernández en el poema nacional Martín Fierro acerca de esta forma de domesticar al caballo.